Men Olof Persson, succé på avelsvärderingen får man väl säga, va? Ja, det må jag säga. 5 av 5 godkända. Så att, det var trevlig eftermiddag. Kan du berätta om dem lite grann, en efter en? Oj, det var inte bara. Men Eldfax var väl... Teknoeld heter han kanske. Inte Eldfax. Teknoeld var väl först ut då. Ja, han hade ju väldigt bra meriter och sådär. Så det var väl mera väntat som sagt då. Sen var det Månlyck då, 4-åring också. Som Månprinsens första premierade son. Så att det känns ju stort som sagt. Sen hade jag en till 4-åring och det var Lärkansonen Hägen. Och det var ju extra roligt för att nu har jag ju i 5 generationer på pappasidan där. Och ifrån Trollfax, Järvsefax, Halstalotus, Lärkan och Hägen. Tränat och vunnit och alla 5 är avelsgodkända. Så att för att leva av hälsan så kanske det blir en 6:e generation på pappasidan som jag har tävlat av. Så just Hägen ligger lite extra om hjärtat just idag? Definitivt, definitivt. Mm. Och vem har vi glömt? Sen har vi ju Tandtuff som är jämtlandsfödd och har en premierad bror förut och som är yngre som heter Tandkraft. Då, men Tandtuff är ju en väldigt rastypisk och fining, så att det var ju skoj. Sen hade vi ju en 5-åring också och det var BV Sture som är helbror då till förut avelsgodkända BV Modde som har hittills så här gjort succé i aveln. Så att det ser ju spännande ut för storägarna framöver. Vilken kallblodshistorik vi fick vara med om under några minuter. Ja, precis. Du är ju rutinerad i det här, men sitter du och är lite nervös just när det är avelsvärdering? Ja, det är det. Och framförallt då för veterinära saker som röntgen. Och eftersom vi har hårda regler på kallblod och som jag tycker också är befogade då, att med hobrosk och lösa benbitar. Så att vi ska ha en så sund och bra kallblodshäst som vi hoppas och tror att vi ska ha i framtiden. Men jag tycker att vi är på väldigt god väg på det. Mm.